ska direkt. Kan man betala den på Skansen? Jag tror det kostar ett frakt. Men du är en ganska liten runda, va? Ja, det var nog inte så här långt. Nu är det Skansen. Vad säger du? Skansen, ja. Svansen, den har lång svans och lång man. Det var en Skansen. Vet du vad håret heter på hästen? Det här. Det heter man. Ja. Ja. Det är så. Det är så. Ja. Ska jag se vad du sätter fötterna? Akta nu. Nu var det trillat. Har du hästen bajsat där? Det var någon större som hade bajsat där.